Vi ska fortsätta in i det sista. Vi ska slåss i Göteborg. Vi ska slåss i Listerlandet och i den skånska myllan. Vi ska slåss med växande tillförsikt och växande styrka i vårt anfallsspel. Vi ska försvara vår ö till varje pris. Vi ska slåss i huvudstaden. Vi ska slåss i Tylösand. Vi ska slåss på gröna, gula och bruna fotbollsplaner. Vi ska slåss på konstgräs. Vi ska aldrig ge oss.